3, 2, 1. Hej och välkommen till Skådpodden. Det är jag som är Rasmus. Och det är jag som är David. Hur är läget, David? Det är bra med Rasmus. Jag pluggar och står i. Sista strået nu, vet du. Ja, det är ju inte långt kvar nu. Det är ju ungefär exakt 2 veckor kvar, mer eller mindre, tills man tar lite semester, vilket är jävligt nice. Ja, det ska bli gött. Har du också mycket att plugga nu, alltså verkligen de sista 2 veckorna, inlämningar och sånt? Vi har en del saker, kan inte, jag tror det mest stressade perioden är över för del. Ja, nice. Men vi har ändå en del saker kvar att göra. Men vissa av de här sakerna är faktiskt väldigt kul att göra. Vi ska till exempel göra vi ska sprida miljömedvetenhet på ett kreativt sätt. Till exempel via göra en video eller en podcast eller min hund klättrar på mig just nu i mitt knä. Men det är ju bra att du ska göra något sånt, för du har ju redan en podcast där vi snackar om miljöfrågor, så då kan du ju bara slänga in någonting där. Ja, men precis. Men vi kommer faktiskt inte göra en poddavsnitt. Det kommer inte vara det. Aha. Vi kommer nu göra någon sorts av video, är tanken. Jag förstår. Intressant. Förresten, jävlar vilket bra avsnitt vi hade förra veckan. Ja, jag var riktigt nöjd med det. Det var kul att ha en andra gäst på showen, alltså. Ja, förlåt, med hunden i mitt ansikte. Rasmus, du får låsa in den. Hon har ju poddat detta i serious business, alltså. Jag vet, men jag tänkte, min tjej är inte hemma just nu, så att jag är lite hundvakt här under tiden också. Men vilket fall som helst, jättebra avsnitt förra veckan, måste jag säga. Otroligt spännande hur Fredrik förklarade kring hur man brygger öl. Och vilken öl som hans favorit och sånt, bara allmänt gött snack. Jag tyckte det var sjukt nice avsnitt faktiskt. Precis, det var jävligt nice att ha med Fredrik. Och just att det var, han pratade så passionerat om någonting, och vi fattade ju typ ingenting av det han sa. Men man märkte verkligen att han brann för det intresset. Ja, verkligen. Och de som vet, de vet. De som vet, de vet. Jag vet inte vad jag tänkte, de som vet någonting om ölbryggeriet, de vet vad han snackar om. Ja, just det. Nej, men alltså de som är insatta i ämnet ölbryggeri, alltså de vet ju hur man gör. De förstår ju när Fredrik beskriver varje process. Jag bara tänkte att det var, först och främst var det en sjukt lång process, när man även detaljerat. Det kom liksom aldrig till, vad ska man säga, en punkt, jag vet inte, där man typ så här skulle så här krydda och hålla på sig när man lagar mat. Förstår du vad jag menar? Där det liksom blev simpelt. Det var alltid väldigt avancerat och väldigt komplext från början till slut i processen. Ja, men precis. Det var verkligen, det känns som allting var väldigt viktigt att göra, och allting har många tankar bakom det. För att det inte ska bli fel, och det är inte bara till att typ stoppa in ölen i ugnen och vänta 30 minuter så det är klart liksom. Nej, precis. Man ska sitta och röra runt det samtidigt och krydda det samtidigt som det är i ugnen i 30 minuter liksom. Det är många händer på ett ställe, känns det. Händerna är inuti ugnen samtidigt som du väntar på att det ska tillagas. Ja, men det är typ så. Ja, det var en bra beskrivning. Det är typ exakt så det. Jävligt bökigt. Men Rasmus. Ja? Hur är vädret i Norrköping? Idag och igår har det varit riktigt bra väder. Det har varit så här väldigt varmt ute. Det har inte varit så här sol. Det har ändå varit molnigt, men det har varit otroligt varmt och tung luft. Men det är något skönt. Det är så här, det känns som äntligen sommaren har kommit. Att precis. Nu börjar sommaren. Hur har det varit i Kalmar då? Det har varit exakt likadant. Jag tror det var i söndags, så var det ganska dåligt väder, men det var fortfarande väldigt fuktigt och varmt, precis som att det skulle börja åska. Men igår har det varit asfint, och idag är det också lika fint, och det är verkligen riktigt sommarvärme. Så man börjar verkligen längta tills sommarlovet börjar. Men det är gött, det ska ju börja någon gång. Man fick så här lite smakprov på det för några veckor sedan, när det var typ 3-4 dagar där det var sol och 20 plusgrader, och sen var Balladur gick ner till typ 10 grader i en månad. Det var några veckor i alla fall. Ja, det var fan sjukt alltså. Ja, så det är skönt att det äntligen är på väg. Jag hoppas hålla i sig nu, det här fina sommarvädret vi har. Så får det gärna regna mer vad det gjorde förra året, och det får inte lika varmt, för att det inte är så jättebra för miljön. Men nej, precis. Jag uppskattar ändå en varm sommar och en varm dag med en kall öl. Nej, men definitivt.
I detta avsnitt ska vi snacka lite om vad våra planer inför sommaren är. Men även lite vad som ska hamna på Skålpodden, vad vi ska göra. Vad är det första vi har planerat, Rasmus? Det första vi måste göra är ju att släppa det här ölvideo. Ja, just det är väl någonting vi måste göra. Vi måste redigera färdigt den. Det är så sjukt för att ju mer och mer jag har tänkt på den videon, desto mer vill jag se den och desto mer gillar jag. Alltså, vad ska man säga? Jag tycker bättre om videon. Jag tyckte det kändes så cringe i början, men nu känner jag lite att fan, det var ändå nice. Nej, men jag håller med, och jag känner bara att jag måste nu ta tag i det här. Jag måste dedikera en halv dag till en dag till att bara se till att redigera det här, eller så får vi se till att hitta på någonting, du och jag, och så gör vi det tillsammans. Men någonting måste hända. Vi måste få upp den här videon inom snar framtid, känns som. Ja. För att den här ska vara ute i februari, mars, och nu är det snart juni. Vi gick lite för lång tid. Du får till slutet av sommaren på dig. Ja, men innan sommaren så ska den ju helt klart vara uppe på vår kanal. Och förhoppningsvis får vi lite mer andra saker även på vår kanal. Ja, jag är väldigt intresserad av att vi kör ett liveavsnitt av podden där vi spelar in oss själva. Jag tror att det hade varit riktigt kul. Då kan vi även ha gäster. Vi funderar på att ha Fredrik på igen, där han faktiskt provsmakar lite olika ölsorter med oss och så här guidar oss. Men sen även alltså bara ett generellt avsnitt där ni får liksom se mer av oss i verkligheten. Jag tror att det hade varit först och främst väldigt kul för oss, men även kul för de som lyssnar. Ja, verkligen. Och så får ni se hur vi ser ut. Fast det kommer ni nu få göra innan det ändå. Och många som lyssnar vet ju redan hur vi ser ut. Ja, det är ju våra vänner som lyssnar. Vissa av dem. Ja. Men vet du det, så det är väl det. Sen har vi andra tankar på att göra någon sorts vlogg när vi åker bräda. Typ någon chill longboard chill video eller montage eller något sånt. Jag kan inte montage för nu jag åker 2 kilometer i timmen liksom. Men någon sorts vloggaktigt, eller typ så här när vi prövade lite burgare eller någon lite så här mysiga saker. Ni får hänga med någon dag med oss när vi chillar. Jag funderar ju på att komma upp till Norrköping och kika på den tatueringsstudion som du tatuerade hos. Alltså precis innan jag åker hem. Då kan vi också lösa någonting möjligtvis. Ja, men vi löser det. Vi har många planer. Vi måste bara komma till skott med dem. Det är det handlar om. Först och främst måste vi få den här videon redigerat klart. Ja, men alltså det tar sin lilla tid att redigera. Vi är bara 2 personer som pluggar på heltid och har andra saker för oss. Det tar tid helt enkelt. Men i sommar har vi ju mer tid för oss att både filma och redigera. Jajamän. Men alltså det är inte så att jag har ju haft tid till att göra det. Det är bara jag som har varit lat eller prioriterat andra saker istället för att redigera den här ölvideon. Så Va? jag kan ta på skulden kring det här. Jävla svin alltså. Alltså jag var svara det och du bara, vad fan? Jag måste vara ärlig, jag har lärt mig det, att ärligheten vara längst. Det är sant. Tills man kan ljuga igen. Men ja, men det är väl det, vi ska... Jag hoppas du har lärt dig av den här upplevelsen att du bättrar det nästa gång. Det har jag absolut gjort. Men som sagt så är vi lite ölvideo, livepodd och lite vlogs. Och också vi ska ju, sagt om människor har glömt bort det här, så ifall vi spelar in till och med 1 juni, tror jag det var, då ska jag och David tatuera in Skålpodden på våra lår. Det är någonting vi sa från början. Fast det känns chill. Jag menar, I'm down. Det kommer bli fan liksom. I'm down. Ja. Det är en rolig grej. Yes. Så det är ganska lugnt. Men Lasse betalar. Nej, jag är fattig student. Jag spenderar för mycket pengar här på sista tiden. Pengar som jag inte har. Men så det är för mycket män, jag säger män hela jävla tiden. Du får börja säga en istället. En. Men okej, så vet du det, många feta planer som vi ska göra i sommar. Det är inget snack om saken. Nu blir det kött ut content och
fortsätta med podden, ha kul, njuta av livet. Yes. Dricka en öl lite då. Det ska bli Det är nice. bra. Har du några andra planer? Alltså, vad vill du få ut mest av sommaren? Eller rättare sagt, är det någonting du har börjat uppskatta mer nu? Som du känner att du vill göra mer i sommar? Så kanske en sak som du inte uppskattade tidigare men som du lärt dig att göra nu? Jag investerade i ett flugfiskespö. Gjorde jag här för Kul. någon vecka sedan fick jag den, förra tisen tror jag. Så jag har lärt mig kasta nu, hyfsat, inte jättebra men jag har lärt mig kasta. Alltså kasta spöet? Så jag var, ja, kasta spöet. När du blir sur liksom? Ja. Exakt så flugfiske funkar. Nej men, jag tror faktiskt jag aldrig har provat flygfiske. Nej, för människor som inte vet hur flygfiske är så har du en lite tjockare lina som du kan svinga fram och tillbaka i princip. Och du kan göra det här genom att, och så kan du få ut med lina genom att göra en teknik. Så det är det jag har försökt lära mig, och jag har börjat lära mig hur man ska kasta bättre nu. Så har jag varit nere i min stuga förra helgen. Ja. Hos familjens stuga. Så var jag ute och fiskat igen där och jag fick ingenting. Men jag har lärt mig kasta bättre och det är skitnice. Och sen här i början av vår semester, runt den 5-6 juni, då ska jag och min tjej och hennes pappa åka upp långt upp i Norrland. Kul. I samma höjd som typ Umeå tror jag. I Umeå? Det är ganska ja, inte i Umeå men i samma höjd som där. Och så ska vi upp där, träffa hennes familj och fiska. Så jag ska flygfiska där. Uppe också. Så det kommer bli fett att lära sig och utvecklas och förhoppningsvis fånga min första fisk. Nice. Så jag ska fiska mycket i sommar och sen ska jag ner till stugan och fiska där. Sen upp till Örebro och fiska där. Och så ska jag försöka ta min körkort också. Ja, det är mycket planer. Och det är väldigt mycket nu när jag rabblar upp det här. Ja, jag glömmer inte bort att vi ska spela en video också. Ja. Vi kan vlogga när du lär dig köra bil. Fan vad kul. Ja. Du kan även köra min bil. Det var fett. Ja. Dock så är det väldigt olagligt, så det ska vi inte göra. Nej, jag gör sådana saker. Men anledningen till att fråga är det för att sen jag började plugga här i Kalmar och jag pluggar i idrottsvetenskap eller jag pluggar till idrottsvetare. Och det innebär ju att de jag går i klassen med, de är väldigt sportintresserade också. Så jag har en polare som har så här tvingat mig till att prova både frisbeegolf och även vanlig golf. Och nice. jag har aldrig någonsin haft intresse av att prova någon av de här grejerna. Och vanlig golf, det var ganska kul. Fast det blåste som fan när vi körde, så det gick lite sådär. Men sen frisbeegolf, det var riktigt jäkla kul. För att det är en väldigt simpel sport. Och det enda du behöver är liksom en frisbee och sen springer man runt i en stor fet park och försöker träffa målen helt enkelt. Jag är ganska säker på att jag och Matti fick det. Jag försökte få med det att köra lite frisbeegolf. Ja. Här för några veckor sedan. Jag håller med, det är en ganska rolig sak. Det är en ganska rolig sport är det ju. Och det är ganska billigt. Man kan investera i ett frisbee-set för typ såhär. Det är en viss typ av frisbee som man har. Ja. Då kan man investera i 3 olika för typ såhär 200 spänn typ. Ja, och Så har sen man typ en driver, en midrange och en putt. ja, Och så kan man köra gratis i de parkerna som finns. Du var liksom Kostar ingenting liksom. Det är lite nice. Medan golfen, där är det ju, du måste ju köpa utrustning och du måste betala för att spela på banorna. Det är en sjukt dyr sport. Alltså om man jämför med typ ett gymkort där det är, jag betalar liksom 270 spänn i månaden. Så är det liksom 5000 för typ 2 terminer för att kunna golfa. Det är helt sinnessjuka pengar. Och sen all utrustning kostar ju också. Ja, det är ingen gratis sport. Ja, nej, verkligen. Men det var faktiskt kul att prova. Plus jag har en ganska rolig historia att berätta. För att det var ju första gången jag provade på golf, alltså på riktigt. Och vi skulle slå på en bana där det fanns en damm i mitten. Där det fanns två ankor som så här höll på och ja, liksom bara gjorde liksom sin business. De bara satt där. Och sen så skulle jag då slå, och sen så slog jag åt helvete så att bollen, det gick liksom inte upp i luften utan den bara rullade med marken. Och sen så går jag fram
till bollen och ska då slå mitt andra slag. Och så säger jag att Ja. den ligger verkligen mitt emellan ankorna och flaggan, alltså hålet då, i liksom samma linje. Så ska jag slå rakt, då måste jag slå upp, för annars kommer jag slå på ankorna. Så jag står där redo och tänker, okej, du ska bara slå upp den i luften. Och så tänker jag, ska jag kanske slå till sidan bara för säkerhets skull? Men nej, jag satsar. Och vad fan tror du jag gör? Du drar den rakt på ankan eller? nej faktiskt inte, men jag slår. Och sen så märker jag att fan, det går inte upp i luften utan den rullar. Och den rullar fort alltså. Det är inte så att det är lite kraft i den, utan den verkligen bara flyger iväg. Och sen så rullar den fram till ena ankan, genom benen. Nej. Jo. Och det var verkligen alltså typ centimeter ifrån att träffa benet. Och hade jag gjort det, hade jag brutit det. Ja, det är fan sjukt. Så det var ju hög fart den kom också, eller? Ja. Aj, fy fan. Alltså det är en av de sjuka sakerna jag någonsin varit med om. Ja, det förstår jag. Ja. Så prova golfen, det är asnice. Det är inte farligt alls. Ja. Men fan. Men det var ju tur att du träffade ankan och bröt benet på den. Ja, precis. Eller du träffade den i huvudet. Vad fan gör man då? Ja, den dog. Ja, den är död. Den är ju död då, tänker jag. Det hade antingen två var, typ antingen låt den vara eller äta upp den. Ja. Alltså jag hade mått så himla dåligt ifall det hade hänt. Ja, speciellt om det typ så här handlar också om att den typ tog och så var det inget typ större. Det var bara typ rent otur liksom. Det är så jag menar. Det var inte så det var typ menade att du skulle käka och sen det var bara... Nej, jag var bara så dålig helt enkelt. Ja, nej men shit happens, men det var inte så mycket shit som peppade den där ändå. Det var ju tur i oturen liksom. Det var en jävla tur i oturen. Men det var lite pinsamt och ja, vi skulle filmat alltså. Att det hade varit så jävla kul att se. Men golf annars, det är en kul sport. Det kan jag tänka mig. Jag har inte velat pröva golf. Men jag håller med om det känns som en väldigt dyr sport. Att jag vet om du kan hitta väldigt billiga golfutrustning, typ som golfklubbor och sådana grejer. Men det känns ut som att discgolf är typ för ungdomar eller yngre människor. Och så vanlig golf är för de här lite finare äldre människorna. Alltså jag skulle säga vi så både unga och gamla människor när vi körde golf och frisbeegolf. Alltså det var väldigt delat. Jag kan tänka mig golf tror jag är ganska mycket blandat. Jag tror i discgolf är majoriteten bara sett typ människor som är typ 35 och yngre i princip. Ja. Jag ser inte så många typ 55-åringar som har kört eller 60-åringar liksom. Nej. I discgolf. Jag tror inte jag har sett det alls faktiskt. Nej, den nästa jag såg han var nog typ närmare 40 i alla fall. Ja. Men det är ju en cool sport, så jag tror också den växer väldigt mycket gärna ju. Verkligen. Jag har ju några polare som kör ganska seriöst. Ja. Vilket är ganska kul. Kul. Men när de kastar är det ju så här, typ, de är så sjuka, jag fattar inte när de gör det. De kastar och kommer det nära det här jävla målet. Om jag kastar så åker det rakt in i busken 30 meter bredvid. Ja, men det är fan svårt alltså. Det är jättesvårt det. Men det är roligt. Det är en rolig sak, jag tror man kan... Det är en sån skön sak att kunna göra med polarna. Ja, vi får göra det samma. Lite frisbee. Ja, vi får göra det. Ta med lite kalla öl och kasta lite frisbee och... Ja. Bara chilla liksom. Det är bra. Det är nice. Det finns ju en park, ganska rolig park här i Malmö också, som jag har kört på typ 2-3 gånger nu. Det är 4 år. Nice. Och det är så typ man råkar... Den ligger inte centralt, så du riskerar inte att kasta någon random människa i huvudet. Eller typ träffa någon på cykel. Ja, men precis. Det är det som är jobbigt, men det är typ här i Norrköping, vet, så i Folkparken tror jag det heter. Då har de en sån här discgolfbana mitt i där. Och det är ju människor som rör sig överallt. Så ibland kan man sitta ner så är det så att typ, man får typ en frisbee typ så här nästan i huvudet. För det är de som kastar dåligt. Så det är så här taskigt mot nybörjare att typ börja mitt inne i ett befolkat område liksom. Ja. Man får tänka på att inte det ska finnas någon risk att man gör illa någon helt enkelt. Nej. Jag vill säga det, men det är svårt i början. Jag var ju fan nära på att sticka kroken i min arm när jag flugfiskade här i helgen också. Alltså, när du skulle kasta spöet eller? Ja, men precis när jag skulle kasta så vet du det, så tror jag fram och tillbaka så typ tror jag den här flugan
så till linan och så bara hör jag bara typ, och så bara hör jag bara att den typ landar, så kollar jag ner mot min hand, så ligger den, har den typ fastnat på spöet precis i min hand istället för i min hand. Det är svårt att förklara, men det var typ såhär fett läskigt var det. Det var såhär typ, det var några centimeter från din hand basically. Ja, jag var några centimeter från, typ 1 centimeter från att pierca mellan tummen och pekfingret. Aj. Kunde gått illa, men sagt, teori oturen. Jag lärde mig. Ja. Det vet jag inte ska göra. Precis. Det är bra. Mm. Vet du vad jag gjorde igår, Rasmus? Nej, vad gjorde du? Jag badade första gången. Alltså för nice. i år då. Inte för första gången i mitt liv. Kan du simma? Alltså? Nej men, fan nice, hur var det då? Var det kallt? Ja, det var ganska kallt faktiskt. Men det var, eftersom det hade varit så varmt ute, så superfort att komma upp från vattnet så började man ju torka. Och sen så, alltså du frös ju liksom inte ifall du stod i solen, utan du bara stod där och gottade dig och hade det nice. Ja men det är skönt. Det är skönt att den här tiden har kommit nu när det börjar bli lite varmt ute och man kan börja svalka av. Så det kan inte jättevänligt ligga i vattnet i 20 minuter vädret, men nej, det kommer sen. Men gör snabbt upp för att köra ner sig själv och sen gå upp och ta en glass eller någonting sånt. Det är fint. Precis. Är du en sån person som gärna badar mycket eller typ vill ligga på stranden och bara sola? Nej. Jag blir för rastlös. Jag gillar inte bada så mycket överlag. Nej. Det är skönt att simma lite grann och typ svalka ner sig lite snabbt, men jag gillar inte överlag att typ bada, och jag gillar inte att ligga på stranden för jag blir för rastlös. Okay. Jag vill hellre göra någonting då, kanske spela något spel eller jag vet inte, jag vill göra någonting om det är varmt ute. Nej, men alltså jag kan fatta det, för att det är inte förrän typ de senaste åren som jag kan känna att det är ganska nice att ligga i solen och bara typ lyssna på musik och halvsova. Men jag, innan det, för några år sedan, då kände jag verkligen att det var så jäkla tråkigt att bara sitta. Man ville göra någonting, det var ju skulle bada, men så fort man kom upp skulle man bara ligga och käka lite chips och kolla i solen. Det är ju tråkigt. Ja men jag tycker men skön musik och kanske, alltså det kan vara nice om man typ, jag tänker att man sitter ner och pratar med sina polare, dricker en öl till lite skön musik. Det kan jag uppskatta. Men att bara ligga ner och bränna sig, inte bränna sig, men att bara sitta och träna, det är typ tråkigt. Ja. Jag tycker om att bli brun, jag gillar att sola, men jag gillar inte att sola och ligga i solen. Jag vill göra någonting medan jag blir brun. Så jag menar. Absolut. Vi var ute och körde volleyboll igår, jag och några från klassen. Det var nice. Ja, det var riktigt kul. Fick lite färg. Men det är sådana saker som är roliga. Det är sånt som är det roliga. Vara ute och göra saker i solen. Är det också någonting som du... Ner. Ja, precis. Har du också märkt att typ, ju äldre du blir, desto mer vill du vara ute? Ja, men det känner jag vet, när jag var yngre att vi bara satt hemma och spelade här dagen. Ja, men precis, alltså för det är exakt det jag tänker, och jag kommer ihåg att jag var verkligen sån att det kunde vara 20 grader och sol ute och jag bara, nej, jag sitter in och spelar PlayStation. Ja, men typ dra ner gardinerna och öppna upp fönstret liksom. Och nu är det liksom, jag får typ ångest, jag vill sitta inne och solen skiner, jag bara, nej, jag måste ut. Ja. Jag kan uppskatta att vara inne ibland, kan jag göra, när det är sol ute. Men annars så känner jag typ ofta att jag vill typ ut och göra någonting. Jag vill antingen ta en promenad, jag vill sätta mig ut, dricka någonting kallt eller... Kalla eller? Ja, eller bara hänga med några. Alltså, jag vill göra någonting i solen. Jag vill inte bara sitta inne och inte åka på tv. Det är roligt att göra någonting. Nej, absolut, jag håller med. Men som sagt, nej, det var verkligen inte så när jag var yngre. Yngre så ville jag nu bara sitta hemma och gibba. Jag tror det kan bero på att när du blir äldre så känner du att du kan uppskatta att vara ute med. Jag tror det handlar också om att bli visare typ. Hur menar du? Tröttna, jag menar typ att innan så kände man typ så här. Jag vet inte, det kan inte som är visare. Jag tror bara jag uppskattar inte att spela data lika mycket som jag gjorde innan. Nej. Just nu vi är ute och typ skapar minnen. Ha roligt och bara att bara ha det nice liksom. Det är ju det vi gör, jag bara har roligt och jag har mycket mer roligare av att vara ute med mina polare och typ åka bräda än att sitta hemma och kanske gibba någonting ensamt eller gibba någonting kort med en polare. Fast det är också roligt, det är svårt, jag vet inte, jag bara uppskattar värmen just nu.
Det är väldigt svårt. Jag vet inte om du har svar på frågan eller om du har sådana politikersvar. Politikersvar. Bra då. Vad tror du det beror på för din del? Nej, men jag tror att man lär sig uppskatta flera saker när man blir äldre. Och som du sa, när man blir visare inom situationstecken så märker man nog att man värderar, alltså man lägger större värdering i umgås med sina vänner och som du säger skapa minnen. Till exempel utomhus, det behöver inte vara just utomhus, men nu har vi det som exempel. Och då kände du att det är mer värt att lägga din tid på att vara ute i solen och bara gå en promenad eller åka bräda eller ta en öl. Bara för liksom sakens skull. Medan sitter du hemma ensam, då gör du liksom ingenting. Alltså du spelar ju, men du vad fan hur ska jag beskriva det? Du skapar inte minnen på samma sätt. Man kan ju göra det på visst sätt. Alltså, ja, det är så. Jag tänker, första gången man kommer upp till högsta leveln på WoW. Alltså, det är klart att skapa minnen där också. Och du har massor med achievement. Men jag tror det handlar mycket om att jag bara allmänt föredrar att vara ute just nu och chilla med polare eller vad jag nu gör, istället för att sitta hemma och spela. På något sätt så är ju inte lika mycket spelfixerat eller internetfixerat som jag var innan. Nej. Och det är någonting jag har vuxit ifrån. Men det kanske är det att man känner att nej, men jag håller nu på att växa ifrån det här beteendet. Och att när man är yngre och när man är tonåren så är det lite att man vill typ så här isolera sig lite. Det kan ju också göra med att vi flyttat hemifrån. Vi bor inte hemma längre. Nej, man behöver inte det längre. Nej. Isolera sig på samma sätt. Men jag vet inte, det är svårt. Men jag menar, dataspel överlag är ju ingenting jag vill säga hejdå till. Det är ju någonting jag vill kunna ha med mig resten av mitt liv. Men det känns bara som på sommaren så kan jag lägga ner. Det känns bara som jag gör någonting mer vettigt av att vara ute och chilla. Eller vara ute och göra någonting, röra på mig eller fiska eller träffa polare eller alltså vad som helst. Det känns bara som typ på något sätt det är mer vettigt för mig än att sitta hemma framför datorn. I alla fall just nu. Och de senaste 2 åren av mitt liv. Men jag håller med. Och jag tycker det är nice att det är så. Att man känner att man kan uppskatta och vara utomhus mer. Och just det att du behöver liksom inte ha någonting planerat, utan så länge man bara lämnar hemmet så är det gött. Vi håller med. Så det är någonting vi får göra mycket nu i sommar. När vi kommer tillbaka till Skåne. Ja, jag kommer inte vara jättemycket i Skåne. Jag kommer vara lite fram och tillbaka mellan Skåne och Örebro över sommaren. Ja. Men det viktigaste är att jag ska njuta av sommaren. Jag ska ha roligt. Jag ska göra det jag vill göra. Jag ska bara ta det chill och ha roligt över sommaren. Vad är en sak som du känner att du måste få gjort denna sommaren? Alltså jag borde typ ta körkort. Det är någonting jag verkligen borde göra. Fast behöver du verkligen körkort när du bor i en sån storstad? Jag tänker mest jobbmässigt i framtiden. Ja, det är sant. Jag tar examen om ett år. Vad händer ifall jag inte får ett jobb eller tack vare jag inte har ett körkort? Det känns som att ett körkort kan vara en väldigt viktig sak att ha för att kunna få jobb. Ja. Så jag känner typ att det är någonting jag borde jobba emot. Ja, det låter ju vettigt. Det som är nice med att ha körkort är också att när du väl har det så har du liksom för alltid. Så är det inte du kör full eller någonting. Det är genomkorkat. Ja, precis. Så nej, absolut. Jag känner bara typ att det är en väldigt viktig sak som jag behöver ta tag i. Ja. Vilket inte borde vara omöjligt så länge jag bara jobbar emot det. Alltså, så länge jag bara tar den här tiden. Jag lägger ner en timme om dagen på att plugga och boka in lite körlektioner. En extra körlektioner. Så borde det inte vara någon större fara. Men det är bara svårt att ibland hitta motivationen till någonting man inte känner sig motiverad till att göra. Du känner att du är tvingad till det? Jag känner mig inte tvingad. Jag kan tänka, alltså jag vet ju om det kommer vara skitnäst när jag väl har det och jag kan skaffa någon sorts frihet. Jag kan lära mina föräldrar springa i Skåne och sådana saker. Men just nu men samtidigt känns det att jag vill inte lägga ner tiden till att plugga eller just nu. Jag pluggar så mycket redan.
Ja, det är nog inte så nice att äntligen ta en paus från studierna och sen bara, har du mer jag ska plugga på? Ja men precis. Men så jag tänker på typ alla de positiva sakerna som kommer utifrån att göra det. Ja, sen tänk också att ifall du lägger typ 6 veckor på detta, du tar en intensivkurs, så när du väl är färdig med det så är du färdig, du behöver aldrig bry dig om det igen. Mm. Det är så simpelt egentligen, men det handlar ju också om att kunna hitta tid och engagemanget också. Jag kan tänka mig att ju äldre man blir, desto svårare blir det att ta körkort. Nej men så är det verkligen. Så är det verkligen. Men vet du det... Så nej men jag ska göra det. Är det någonting du känner du behöver göra i sommar? Eller något sånt? Jag känner att jag behöver ta tid för att kunna njuta i sommar. Alltså både för mig själv men även för liksom så här, mitt framtida jag. För att de senaste sommarna har jag jobbat väldigt mycket. Och jag ska jobba lite den här sommaren. Men jag ska bara jobba 2 månader. Och sen efter det så ska jag verkligen ta tiden till mig själv och så här, reflektera lite vad som har hänt det senaste året och se till att jag vilar ut mig själv. Och sen vill jag verkligen ge järnet både med min träning och plugget i andra året. Nej men jag förstår det. Det är viktigt med den här att komma bort från studielivet lite grann. Men så det är skönt också att du har den här månaden där du kan göra vad du vill. Vi fan så till det åker fett mycket bredare den månaden. Det tycker jag vi ska göra. Och även bara chilla på uteservering och dricka öl, ha det gött. Ja, må bra liksom. Ja, så det ska bli gött. Men förutom det så, nej, jag har inget annat. Nej. En sak som jag verkligen inte hoppas händer i sommar, det är att det är alltså dåligt väder. Fast sen på ett sätt så vill jag vill inte att det ska vara lika varmt som det var förra året. För då var det verkligen för varmt. Och det jag menar när jag säger att det var för varmt, det var så varmt att till exempel du fick inte grilla längre, du fick inte slänga cigaretter på allmänna platser för att risken för skogsbränder var så stora. Sen visst, det kan vara gött, men jag vill inte att det ska vara den risken igen. Nej, så jag håller med dig. Jag vill också att jag också vill ha en varm och skön och fin sommar. Och det är otroligt nice, men vi har ju problem från förra sommaren med typ grundvattennivån och sådana saker, så det är viktigt att det regnar mycket i sommar. Och precis. Överlag så att vi kan göra lite grann. Det är skönt att kunna gå ut och grilla när man kan grilla. Ja, men absolut. Det kommer inte gå ifall vi har den här extrema värmen igen. Nej. Du som är mer insatt, jag hörde någonstans att eftersom det var så torrt och varmt förra året så innebär det att det är fortfarande ganska torrt i marken. Jo men så är det, för grundvattennivån tänker jag, nu är det större koll, men jag bara tänker med huvudet, med tanke på grundvattennivån är ganska låg jämfört med vad den ska vara egentligen eller har varit innan, så är det ju inte lika blött i marken. Vilket också gör att det blir lättare för bränder. Jag tänker också, nu har det regnat en del här på sista tiden, vilket är jättebra. Men inte tillräckligt. Men innan det så var det ju ingen regn. Det har ju knappt, om jag inte räknar med de senaste typ 3 veckorna, så har det ju knappt regnat någonting i år. Ja, jag vet inte hur mycket det har regnat faktiskt. Nej. Jag vet om det har regnat en del nu på sista tiden. Men om man typ, de senaste 3 veckorna har regnat mycket. Men innan det så regnade det inte någonting. Kanske en dag under det här senaste under det här året. Vilket inte alls är bra. Vi måste ju ha regn för att fylla på vår grundvattennivå. Ja. Och för all växtlighet där ute. Jag förstår. Jag uppskattar ju hur vädret ser ut nu när man går ut och kollar, så det är grönt ute. Det är inte som det var förra året där det bara var gult överallt. Ja, det var fan alltså läskigt. Det var verkligen jag skulle inte säga en alarmklocka, men det var fan nära, för att man kollade sig runt omkring och tänkte bara oj, nu kunde man ju verkligen se alltså hur det påverkades. Klimatet och naturen. Och det är det som är så sjukt, att det ska behöva gå till den gränsen till där det alltså påverkar oss, där vi kan se effekten framför oss innan man börjar förstå att oj, nu är det verkligen på riktigt. Nej men det är obehagligt. Jag tycker förra borde vara en wake-up call för människor med det här med klimatförändringen, men det har ju inte blivit det.
Det har ju tyvärr inte blivit det. Jag tror att det har nog varit någon positiv förändring. Alltså många organisationer. Sen inte alla givetvis. Och sen vet jag inte hur det ligger till på så här individnivå heller. Men jag tänkte på det här till bensinuppropet 2.0. Ja. Där människor demonstrerar nu för att de tycker att man har för höga skatter på bensinen. Mm. Jag förstår att människor tycker det är jättedyrt och jag förstår att vissa människor blir mer drabbade än andra, till exempel de som bor ute på landet. Ja. Men vi lever ändå i ett samhälle där klimatförändringen är ett stort hot för oss alla människor just nu. Mm. Där vi kan inte ha råd med att vi har inte råd med att förstöra mer egentligen. Nej. Och att sänka skatten på bensin kommer inte göra det bättre. Det är inte, människor kommer att köra mer. Det är 100 på. Är det inte lika dyrt att köra bil så kommer människor köra mer bil. Absolut. Och problemet är också det här, människor som älskar bensin. Ja. Vet det, och tycker att man ska ha billig peng. Man får tänka på bensin är ingen oändlig och förnyelsebar resurs. Ja. Sänker du skatten på den, om människor kommer använda mer bensin, då kommer ju också bensinen ta snabbare slut. Ja. Hur bra är det i ett långsiktigt perspektiv? Nej, det låter ganska temporärt egentligen. Ja. Det här handlar om ekonomin och skattepengar, och skatt är väldigt viktigt i Sverige. Det är en anledning till att vi har gratis sjukvård också. Ja, det tycker jag är jättebra att man betalar skatt och sen så kan man komma in och inte behöva betala en förmögenhet för en skada liksom. Medan i USA är det liksom tvärtom. Det är liksom natt och dag om man jämför där. Men det är ett annat poddavsnitt. Ja. Nej, men bara överlag, jag tycker det är väldigt viktigt att vi tar det här seriöst nu. Det är ett hot vi lever i just nu som kommer påverka oss och våra barnbarn och våra barn överlag. Så vet du, det är väldigt seriöst. Börja cykla med. Jag förstår att det är jobbigt att lägga otroligt mycket pengar på bensin. Jag förstår det 100%. Jag förstår också att man tycker att det kanske är alldeles för dyrt för människor som bor på landet, men några saker måste man göra för att kunna minska på fossila utsläpp liksom. Ja, man kan ju tyvärr inte plisa alla. Nej. Och det är jättelätt för oss att säga, men jag menar, hade vi bott på landet hade vi säkert demonstrerat också för att vi tycker att bensinskatterna är för höga. Men jag vet inte om jag hade gjort det med den kunskap jag har kring klimatförändringen. Nej, men låt säga att du inte hade haft den kunskapen, eller rättare sagt det intresset som du har. Hade jag inte brytt mig om miljön så hade jag ju troligen också det är det jag menar. klarat på det. Med tanke på att jag bryr mig och tycker det är väldigt viktigt, så känner jag att jag har ingen rätt till att klaga egentligen. Eller va? Ja, jag tänkte fel. Eller jag kan säga, för jag vet inte. Nej, det var jag tänkte tvärtom att du, skitsamma. Nej. Ja, det är en svår fråga. Vi måste hitta något mer miljövänligt sätt att transportera oss. Typ elbilar eller ett ännu bättre alternativ. Ja, det finns många nackdelar med elbilar det också. Men jag tror att batterierna i elbilarna inte är jättebra. Att de är ganska farliga. Också för miljön. De är inte jättenyttiga att tillverka. Nej. Resursmässigt. Så det är en väldigt så här svår situation. Ja. Det är det verkligen. Det är svårt att säga vad som är rätt eller vad som är fel. Nej, det är sjukt svår fråga att lösa. Bara vi två. Men jag hoppas ju att vädret inte kommer påverkas lika mycket denna sommar som det gjorde förra året. Jag tror nog att det kommer bli lite bättre, förhoppningsvis lite mer regn. Men vi vill se helt enkelt. Ja, jag hoppas också på det. Jag hoppas på att det blir en bra, fin sommar. Så mycket sol och allt det här. Men också med en del regn. Och inte kanske 25 till 30 grader varje dag. Hela sommaren ut. Precis. Du som inte har badat än, Rasmus. Va? Ja. I år. Ja. Aldrig någonsin badat. Ja, det är fan sjukt. Nej, men när tycker du det är okej att börja bada för dig? Vilken månad känner du att nu ska jag fan bada i svenska vattnet?
Alltså jag bryr mig inte så jävla mycket om att bada om man ska vara helt ärlig. Nej men om du har en pistol mot huvudet och du måste välja en månad, vad har du valt då? Vilken månad hade jag valt då om någon hade hotat mig med livet? Nej men fan vet jag, juli kanske. Ja, det låter rimligt. Jag känner då förhoppningsvis är det lite varmare i vattnet. Du gillar inte att ta kallbad till exempel? Alltså det kan vara uppfriskande, men det är alltid lika pirrigt. Det är så här, du vet, man går långsamt till man kommer till, man kan gå hyfsat snabbt till man börjar närma sig skrävet, så går man jävligt långsamt. Nej, du kan ju inte gå i, Rasmus, du måste ju hoppa i. Ja, men man lider ju mer av att gå i än att hoppa i egentligen. Ja, det gör man, absolut. Du badar man ut på smärtan. Så jävla nojig. Du torterar dig själv basically. Ja. Men du måste vara med, du måste erkänna, när du går i vattnet så går du ganska snabbt så du kommer upp typ till ljumskan. Sen börjar du gå otroligt sakta för du är rädd för typ såhär, fuck, du vill inte doppa pungen i det kalla vattnet. Nej. Nej. Jag förstår, jag håller med dig. Ja. Och det är faktiskt sant. Jag vet inte varför, men förmodligen är vi så jäkla känsliga och så det känns liksom, det känns 10 gånger värre. Ja, och det är inte så farligt egentligen, men man börjar så här doppa så här sakta pungen och det så sakta, du så Alltså jag har typ bilden framför mig, Rasmus, att du så här går i vattnet utan badbrallor och ska doppa. hålla uppe åldern liksom, för att kunna bara doppa pungen liksom. Det är som att du teabaggar vattnet. Ja men typ. Nej men fan, jag tror nakenbad är ganska nice om Sverige. Ja. Alltså, vänta. Ja. Jag har faktiskt aldrig provat det. Har du gjort det? Nej, inte jag heller. Nej, det har jag inte. Men det har jag. En gång när jag var full. När du var full? Ja. Hur gammal var du då? Det måste vara typ i 2:a eller 3:e år på gymnasiet. Var jag med då? Nej, det var inte med. Aha. Vi pendlade, jag och några klasskamrater pendlade mellan Danmark och Sverige på färjan, du vet. Så var det rör, och sen hoppade vi av i Danmark på en av klasskamraterna bodde där. Så hade de en lite så här, de bodde på, vet du det, Strandvaj, vad det heter. Ja. Så hade de en lite så här, det var precis vid kusten, så hoppade vi ner och nakenbad i kusten, gick upp och las. Typ. Nice. Och det var mysigt. Jag minns inte så mycket, jag var ganska borta som sagt, men det var säkert mysigt. Ja, det låter väldigt nice. Jag har aldrig nakenbadat. Nej. Men jag kommer ihåg när jag var liten, typ såhär, vad fan var jag? 8, 9, 10, jävligt ung. Då var vi i Grekland. Och då, för att komma till den riktiga stranden, eller alltså den vanliga stranden, så var man tvungen att gå igenom en så här nakenbadstrand. Så jag var typ 10 bast och bara, hej, bröst. Och sen så vände man sig om och bara, oj, nakna kvinnor överallt. Oj, en farb med snoppen ute. Ja, det är mysigt det där. Ja, det är bra min alltså. Ja. Nej men jag kom också en gång, vi skulle träna, vi hade sån här volleybollturnering. Nej, det var beachhandboll var det. Vi hade på gymnasiet också. Så någon gång vi skulle träna till den här beachhandbollen, så var vi typ på en naken badstrand och tränade beachhandboll alla i klassen. Fast ingen var klass var ju nakna såklart, men det var ju massor med nakna gubbar och tanter där. Som så det var ju lagermusik runt där. Det känns som att det är väldigt många äldre personer som är lite mer frispråkiga med sin kropp. Ja, men jag kan tänka mig det är skönt att bara kunna gå runt och chilla och... Ja, det är säkert jättenice att bara lyfta pungen lite. Ja. Jag kan inte klaga liksom. Nej, jag tror du hade gillat det, Rasmus. Jag hade lätt kunnat se mig dig om typ så här 30 år. Så här. Jag tror jag inte ser mig själv om 3 månader. Ja, det också. Vilket skratt. Vad är det för min skratt? Det där mysigt var det. Nej men det är nog jävligt nice. Vad var det vi pratade om innan? Om jag hade badat i år? Nej, jag har inte badat i år. Nej.
det har du Och inte. pistol till huvudet i juli. Jag hade Ja, badat i du juli. hade redan sagt det. Ja. Nej, pistol till ditt huvud då? När hade du badat? Alltså den månaden när det är optimalt att bada, så jag skulle väl säga typ juni månad. Mm. Det behöver inte vara supervarmt som mig för jag ska kunna hoppa i. Utan Nej. det behöver vara varmt i luften. Sen i vattnet är det lugnt. Så man hoppar ner och så kan man gå upp och torka och det känns inte för jävligt när man går upp heller. Ja, men alltså till exempel ute i Skåne där jag bor så finns ju ett stenbrott ganska nära. Och där är det ju jättenice att vara på sommaren när det är så här typ 30 grader varmt. För att vattnet där är alltid iskallt. Ja. För att det är ju typ, det är ju sötvatten. Det är ju liksom regnvatten och ja, massa annat. Så det är inte salt heller. Och det är jättedjupt där, så det tar jättelång tid för det här vattnet att värmas upp. Så där kan man liksom bada redan i juni liksom. Så fort det är varmt ute så är det bara att hoppa i och liksom, ha det gött. Det är väldigt uppfriskande och svalkande. Och är det Dalby stenbrott du snackar om? Ja. Det är där man kan hoppa i från olika höjder också där. Ja, det finns ju klippor, men väldigt många av dem är farliga för att vattennivån har sjunkit med åren, så du måste typ kuta ut och hoppa jättelångt för att inte riskera att träffa stenar. Men det finns klippor allt från så här 1 meter, 3 meter, 5, 7 och sen typ Elvis-klippan är så här 14 meter hög. Och det är liksom där folk hoppat och dött. Ja, okay, ja. Vilket är jättehemskt, så det ska vi inte göra. Så man ska vara försiktig liksom. Jag har faktiskt aldrig varit där i Dalby stenbrott. Det är jättefint. Jag tycker definitivt att du borde sticka dit med mig. Nej, jag tänkte säga ta med tjejen, men jag vet inte hur glad hon är för att hoppa på klippor. Nej, men det är nog shit. Däremot har jag nog inte hittat omkring där, men det låter ju väldigt trevligt. Jag kan kolla på bilder på det just nu och det ser väldigt mysigt ut. Ja, det är jättegött. Hur är din sambo förresten? Är hon lika, vad ska man säga, tycker hon detsamma om att bada som du gör? Eller hon badkryka? Eller hon älskar det. Hon älskar att bada? Ja. Så du är badkrykan alltså? Japp, 100%. Vi var i Andorra förra året och vandrade, vet. Nice. Ja, vi gjorde så här, vi var där en vecka, så gjorde vi typ så här dagsvandringssaker varje dag typ. Gött. Så vet du, och då var det några 2 ställen man kunde bada på typ. Jag var ju den som sprang ner för det var iskallt och så upp igen. Direkt liksom. Var i vattnet kanske sammanlagt under hela resan i kanske 30 sekunder. Medan hon var lite mer, gillade lite mer. Uppskattar bara ganska mycket mer än vad jag gör. Ja. Ja, nej men absolut. Vi är alla olika och det är okej. Jag dömer inte det för att du inte gillar att bada. Eller? Nej, tack. Jag känner mig inte dömd. Nej, det tycker jag inte. Det är lugnt. Hur, på tal om att sommaren närmar sig, hur är du med att bränna dig? Bränner du det lätt eller? Inte jättelätt, alltså jag kan bli lite röd, men det är inte som jag bränner mig. Det blir brunt ganska snabbt liksom. Så det är klart, jag kan bränna mig, men det tar ganska mycket för mig att jag ska bränna mig. Det gör det. Jag inbillar mig det i alla fall. Min tjej säger annorlunda. Men jag inbillar mig till att det tar ganska mycket för mig innan jag vet att det bränner mig. Så låt oss säga om du skulle sitta ute i solen och grilla med några polare och solen är rakt på er i 2 timmar, skulle du bli bränd av det? Troligen. Skulle det? Ja, alltså om det är starkt så gör det rakt i mitt ansikte på samma ställe exakt i 2 timmar sammanlagt. Nej, alltså inte så, men kanske lite. Alltså solen rör ju på sig, det finns kanske lite träd runt omkring som skimmer, du byter liksom position så du har inte ryggen eller solen rakt i ansiktet utan på ryggen istället. Kanske, jag tror det är ganska lugnt om jag säger det. Ja, okej. För grejen är den att jag är en sån person som bränner mig jätteenkelt. Det känns som att så fort jag går ut i solen så håller jag på liksom att bränna mig lite. För hade jag varit i den situationen jag just beskrev, då hade jag definitivt bränt mig. Alltså i ansiktet och axlar och armar ifall jag var i t-shirt till exempel. Och det är skittråkigt. Jag tycker det är jätte lame att den svenska solen ska bränna mig lika mycket som en sol i Spanien. Ja. Det är inte nice. Men samtidigt finns det solkräm i alla fall.
Ja, blir ju- ja, men det är så kul för så sitter liksom alla andra där med typ kepsar och solglasögon och har den här i solen, så kommer jag där och bara jag ska bara smörja in mig med liksom 20 solskyddsfaktor, annars bränner jag mig. Ja. Jag vet inte, jag känner mig så dålig för att jag bränner mig så enkelt. Det är lugnt, alltså jag förstår typ att det är jobbigt. Alltså jag klarar mig helt okej tydligen. Ja. Men jag förstår vad du menar. Det är verkligen. Tack Rasmus, det uppskattas att jag har ditt stöd. Ja. Nej men du David, jag tror det kan vara dags för oss att avsluta här någon gång. Jag tänker, är det någonting annat vi har planerat inför sommaren med podden eller så? Eller har vi nämnt någonting? Jag tror vi har nämnt någonting. Jag tror inte det är riktigt någonting jag kommer på. Vi ska göra mer. Ja. Kommer du på någonting? Nej. Det gör jag faktiskt inte. Nej. Kommer du ihåg vårt challenge som vi fick av Fredrik? Skulle inte vi brygga öl ihop? Jo just det, vi ska brygga öl också. Så är det. Vi ska brygga öl i sommar. Någon gång med Fredrik, ja. Han får typ hjälpa oss. Ja. Och då tänker jag, då kan vi filma det också. Göra en liten rolig video. Då kan vi kanske lite mer i detalj gå igenom exakt vad vi gör. På den visuella bilden av det också. Ja, vi kan filma en sån, du vet på YouTube, den här, vad heter han? How to Basic. Alltså där man visar i grund och botten hur man gör öl. Ja, från starten till slut utan att massor med ägg och sånt. Precis. Ja. Nej, men det är väl allting vi har för den här avsnittet i alla fall. Vi tackar er som lyssnar på vår kära podd. Idag Tack. avsnitt blev väl lite flummig, men det är sånt som händer. Flummigt men kul. Jag hoppas att ni njöt av min golfhistoria, för det gjorde fan inte jag. I efterhand gör du säkert det. Ja, alltså i efterhand gör jag ju det, men i stunden känner jag mig bara så jävla dålig. Och dum. Ja, men jag förstår det. Men det är kul att en annan kan få glädje av mina pinsamma historier. Jajamän. Så är det. Men tack till alla som har lyssnat. Tack. Vi ses nästa vecka igen då. Det gör vi. Ni får ha det så gott. Njut av värmen nu. Ja, ha det fint. Våga må bra. Ha det bra. Puss. Hej!